Vad är världens största havsdjur? Det ska vi ta reda på idag. Här är en person som är 180 cm lång. Låt oss jämföra storleken hos en människa med de största djuren som lever i våra hav. Om vi börjar med havslädersköldpaddan som är världens största sköldpadda. Den kan bli mellan 1,8 till 2,2 meter lång och väger allt från 500 kilo upp till 916 kilo. Och den kan dyka ner till ett djup på cirka 1200 meter. Klumpfisken, eller solfisk som den också kallas, är en fisk med ett väldigt udda utseende. Den kan bli mellan 3 till 4 meter lång och kan bli lika hög som den är lång, och den är nästan platt. Om du skulle se den framifrån så skulle den se oval ut. Den kan väga allt från 247 kilo ända upp till 2300 kilo. Den japanska spindelkrabban är som hämtad från ens mardrömmar. En fullvuxen kan nå en längd på cirka 4 meter, mätt från klo till klo ifall benen är helt utsträckta. De är relativt lätta dock, väger endast upp till cirka 20 kilo. De lever på havsbotten kring Japan på mellan 300 till 600 meters djup. Och den kan leva upp till 100 år. Vithajen, som är den största levande rovfisken, kan bli mellan 3,5 till 6,4 meter lång och väga allt från 520 kilo till 1100 kilo. Sillkungen, eller Giant Oarfish som den också kallas på engelska, är världens längsta benfisk och lever för det mesta på cirka 1000 meters djup. Sillkungen kan bli upp till 8 meter lång och på grund av att de lever så långt ner i havet så är det sällan man fångar ett levande exemplar. De spolas ofta upp på stränder runt om i världen efter att de har dött. Den längsta sillkungen någonsin som är bekräftat ska ha varit hela 11 meter lång. Brugden, eller basking shark på engelska, är en hajart som är den näst största fiskarten efter valhajen. Medellängden på dessa är runt 8 meter, men de kan bli upp till 12 meter långa. De väger runt 3-5 ton. Den kännetecknas ofta vid sin kraftigt förstorade mun som den använder sig av när den äter. Lyckligtvis för oss så äter den inte människor utan endast plankton. Jättebläckfisken, som lever mellan 300 meter till 1000 meters djup, kan bli mellan 15 till 17 meter lång med sina långa tentakler. Insidan av jättebläckfiskens tentakler är försedda med hundratals sugkoppar som kan vara allt från 2 till 5 cm i diameter. Och var och en är försedd med små, små taggar som gör så att jättebläckfisken kan få ett hårt och stadigt grepp om sina byten. Valhajen är världens största haj och även den största levande fiskarten. Den största bekräftade valhajen ska ha blivit 18,8 meter lång. Den äter endast plankton och småfisk och utgör inget hot för oss människor. Blåvalen är det största däggdjuret som någonsin existerat. Den blir cirka 30 meter lång och den längsta bekräftade blåvalen ska ha varit 33,58 meter lång. Längre än två stycken bussar. Och den kan väga upp till 173 ton.
Det är ungefär lika mycket som 28 stycken afrikanska elefanter. Blåvalen äter omkring 4 ton mat om dagen. Maten består för det mesta av små kräftdjur som kallas krill. Även om blåvalen är det största och tyngsta däggdjuret i våra hav, så är det faktiskt inte det längsta havsdjuret. Den röda brännmaneten är faktiskt den längsta. Storleken varierar kraftigt, men det största exemplaret av denna ska ha varit 2 meter i diameter, och manetens tentakler, även kallat bränntrådar, ska ha mätt upp till 36,6 meter. Att komma i kontakt med bränntrådarna gör ont. Det är inte dödligt, men kan vara väldigt obehagligt. Jag rekommenderar att inte simma in i bränntrådarna. Det är otroligt hur stora varelser det finns i våra hav, och det som jag har gått igenom nu är bara en bråkdel av dem. Ibland är det svårt att föreställa sig att dessa varelser faktiskt existerar. Havet är verkligen en fascinerande plats. Jag hoppas att du lärde dig något nytt. Och som alltid, tack för att du har tittat.